Så har en andra gradsfunktion F, som ges av den här funktionsnyckeln. Ge ett exempel på en punkt som ligger på grafen till F. Så här kan jag välja valfritt X-värde, stoppa in i funktionen och få fram Y-värdet. Och kombinationen X-värdet Y-värdet, det är då punkten som ligger på eh, grafen. Så det enklaste att tänka på det är ju att tänka att X är lika med 0. Och så räknar jag ut vad funktionens värde när X är 0 är. Då blir det här 3 gånger 0 i kvadrat och det blir 0. 5 gånger 0, det är 0 plus 7. Så det här är lika med 7. Så jag skriver då svar, eh, exempel, på Punkt är 0,7. Sådär. Om jag ska ta ett annat exempel. Jag kan ju välja när x är lika med 1. Då får jag funktionens värde när x är 1. Då blir det 3 gånger 1 uppöjt till 2. Plus 5 gånger 1. Plus 7. Uppar till 2: det är 1, så 3 gånger 1. Det här blir 3 plus 5 plus 7. Så det här det är lika med 15. Så den här punkten skulle då vara, vi kan skriva den här under, den är 1, 15. Jag skulle kunna byta ut till en tvåa här och ta en två upphöjt till två där och så fem gånger två räkna ut vad det är. Så får jag en tredje punkt. Här finns det oändligt många punkter som ligger på den här grafen till f. Men ta och välj en som är enkel att räkna. Till exempel den här första när x är noll. För då blir det ju bara kvar den här sjuan här.